Jag och folk, då kom vi till den årliga juljakten. Och i år så ska vi ta och be oss norrut. Och se om vi kan hitta någonting. Vi har alltså åtlat in där nu för under hela året. Och vi har sett ganska mycket. Ja, det har funnits mycket där uppe i alla fall. Så att vi ska nog säkert få tag på någonting. Så vi beger oss ut. Hej mamma. Vi har nu vi har hittat här nu. Det är vi har hittat liksom första villebrådet här nu, så att får ta och ladda här nu. Första villebrådet för i år. Vi har alltså hittat och sett ut nästa villebråd där. Och den är här bort igenom, så att vi tar och laddar här och så smyger vi oss på. Vi har villebrådet här borta, så att vi tar och kryper ner här och sen kan vi få tag på den. Gott folk, god jul på er, gott nytt år 2017. Det är inte varje dag man får en vildgran. Nej, så är det. Mm. Där satt den i fiken. Jag har tränat i 4 år för det. Få lite fokus på det här först. Lite surt, tror jag. Du får klippa en hel del den här gången. Ja, tror jag. Ja, jag ska se till att du får klippa en väldigt massa. Bara fortsätt skratta, mamma. Va? Ja, bara fortsätt skratta. Nej, jag kan inte säga att man beställer.